Tån i karateställning. Kalle kommer nu ut för att spöa upp oss. Men hur ska man rent fysiskt göra det? Hur ska man liksom... Du, har du aldrig varit i fight? Nej. It's perfect because the door is locked. Ännu inga prostataproblem, utan den, jag har en rak och massiv stråle. Och sen ett litet skak. Men för helvete, Orre.